ändrar du hela då systemet. Kan jag göra så här. Ja, det är ju en podcast, Sören. Jag slänger systemet och kanske till och med inte spelar den. Kära vänner, tänk på vilken form den har och fundera inte. Försök inte hitta för mycket hästar emot. Och jag tittar ju bara på de där två lotterna den gjorde. Alltså det var ju sjukt bra, som ni ungdomar brukar säga. Ja, du har ju det. Det är din förkortning. Är det jag som har hittat på det? Jag tror det. Jag kommer väl på... Hejsan på er och välkommen till avsnitt 131 av Travkött, podden som snackar om Åbytravet både i framrutan och i backspegeln. Jag heter Kristoffer Jakobsson, vid min sida har jag Sören Englund och vi gör detta i samarbete med Mölndalsposten. Sören Englund som har ett färskt Åbystora pris i backspegeln som vi sa i ingressen då. Alltså, du har precis sett den här tävlingsdagen. Vi spelar in det på tisdagen. Vet ni vid det här laget? Vad säger du om årets upplaga av Åbystora priser? Det var ju väldigt spännande och det var bra, riktigt bra prestationer. Moni Vikings slutspurt var ju mer än formidabel. Ja, det var bra. Håller du den här upplagan? Det är ju tredje upplagan efter över 3140 meter. Ja. Vi rivstartade kan man säga mellan duellen mellan Propulsion och Creedley Express där Propulsion gick undan till seger. Utan att någon egentligen visste om det. Det var ju målfoto så det liknade ingenting. Det gick ju inte om ens att se det på målfoto att han vann egentligen. Det var ju så nära dödlopp det kunde vara. Ja, den prestationen var nog det bästa i alla fall med Ridley Express och Propulsion. Men detta var ju ett väldigt intressant lopp i och med att man i Viking kom med en sån härlig spurt. Och där bakom så finns ju alltid hästar som spurtar bra och så vidare. Mm. Men det man kan ta med sig som jag tycker är vackert på något vis, det är alltså Pacific Face. Jag tror han går under gällande världsrekord och är femma i mål. Mm. Det tror jag att han gjorde, ja. För det var väl 12-8 när de gick ut och start världsrekordet på 3-1 autostart. Och står det inte 12-7 i slutet på han? Jag tror det. Ja, visst. Det var det, min spontana reaktion var i alla fall. Jag pratade med Lobrano igår. Mm. Och då sa han det att otur med ryggar ett tag i sista sväng där in på upploppet. Så han sa, hade jag följt förut så hade jag i alla fall varit trea. Så att han var ju mer än nöjd. Ja, han var ju så nöjd som man kunde. Och det tror jag han kunde vara trea faktiskt. Ja. Också om det hade stämt bättre. Ja. Kul också att se Husu. Mm. Alltså det är ju ändå en häst för de här typen av lopp. Ja, men det är det ju. Det är en av de stora ämnena. Som oerhört hög kapacitet som fyraåring. Framförallt när han bland annat vann derbyt. Att den hästen kan få... Han kanske går till Sundsvall. Det finns ju något som heter... Sundsvall Open där, ja. Ja, men SM ska vi ut han i självklart. Ja, precis. Finns det något som heter SDL Open? Eller ja, sånt där? 750 000 tydligen i första pris. Precis, så det finns ju någonting för honom att gå till där. Ja, men ett kul lopp, men tävlingsdagen i övrigt då. Vart börjar vi ens? Ryers Face. Det var liksom det var en håll käften uppvisning av den gamla Collini-skolan där. Absolut, alltså. Absolut. Ja, det var riktigt, riktigt bra. Jag tror ingen egentligen är förvånad över den prestationen. I och med att han var så bra utanpå Hansen Brad där på Axvalla. Så går det ju att föra över den starten i Axvalla till det här loppet. Och då hamnar man på 10 och någonting. Och det var ju där han gick 10,1 nytt svensk rekord för äldre yngstar av Wallacke. Och generellt då så kan man ju säga att det var extremt snabba tider under hela dagen. Det gick väldigt fort. Mm. Har ju lite grann med det här att det är så fint väder också. Absolut. För att hästarna blir ju snabbare ju mera värme det är i luften. Det är ju, kommer vi över 30 grader då blir det ju riktigt bra tider. Så att det får man ju ha med sig. Men det ska man inte förringa prestationerna för de var överlag strålande bra. Mm. Noterbart var ju att under hela dagen tror jag. Den långsammaste 1000 meters passeringen den såg vi i silverdivisionens final. Där Pastor Power vinner. Om det var 13-8 eller 12-8 och sådär. Men det var alltså det är ju den näst högsta klassen under en hel tävlingsdag. Så det är inte alltid att det går fortare och fortare vilken högre klass man kommer i helt enkelt. Det borde vara så, men det stämmer inte alltid.
Nej. Ja, men fin transport. Ja. Minst sagt i alla fall under Åby Stora Pris. Nu ser vi alltså fram emot SM som går den 10 oktober tror jag det är, som kan bli en riktigt härlig tävlingsdag det också. Men först och främst så ska vi ju snacka upp torsdag den 13 augusti. Det är V5, första start är 17:05. Vi gör det genom att öppna vårat travprogram. Och vi öppnar det på sidan 8. Det är ju dags för ett treårings och äldre, högst 15 000, alltså ett lopp för den lägsta klassen. På förhand en relativt öppen historia. För hur mycket ska man gå på snabba kvaltider, Sören? Första hand gäller väl att man har sett dem så att man inte bara tittar på tiden som står i programmet. Men den kan ju vara så bra så att det inte går att slå på den tiden då. Då får man ju titta riktigt noga på att värdera den väldigt, väldigt högt. Jag förmodar att du tänker på nummer 9 Luke Diablo där. Det tänker jag på, ja, helt korrekt. Ja, För det är ju en häst som gör första starten. Habitat är ju relativt okänd som avelshäng. Ja, det är väl första året han har hästar ute nu. Ja, då är man ju okänd. Ja, men så är det ju. Vi men hade det stått Ready Cash eller Muscle Hill så kanske man liksom hade tagit in informationen på ett annat sätt, om du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår precis hur du tänker. Sen ser man 11 JJ Stitch. Det är Maharaja på Endover Hall. Den har gjort två starter i Holland, sen kommit till Björn Goop. Maharaja hade ju stor uppvisning och bestora pris. Det var ju Moni Viking är ju Maharaja, det är ju Husho är ju Maharaja. Precis. Björn Goop hade ju 12 stycken som startade under V75. Alltså hade kvalat in 12 väster till finalen. Alla startade inte. Men han vann ju både med Aramis Bar som köttade ner Power i ett häftigt slutvarv i Torngräns. Vad fint, mycket bra lopp. Och obestående pris. Så man kan verkligen säga att det är ett stall som tar för sig, Björn Goop. Forum Deluxe kan man säga. Från på Björn Goop hästar, det är ju Forum Deluxe. De är bra allihopa. Vilken är din första häst? Likadant på Solvalla igår. Det var ju strålande prestationer från Björn Goops hästar. Första häst, ja men det är, jag kan nog inte tippa emot nummer 9 när vi inte vet så värst mycket mer än så här vad vi ser med kvaltiden och detta. Men Björn Goops häst är väldigt intressant. Den där märren där har ju två avkommer tidigare. Paye som har kommit till runt 800-900 000 någonstans och en bronsdivisionshäst utav bra klass. Och sen där Hardley eller vad den heter som Frode Hamre har ju också efter den här märren. Så att de två hästarna har ju gått upp till ungefär bra bronsklass. Och då kanske den här fortsätter på den här linjen att det är en så pass bra häst så att han kommer att ta sig till åtminstone bronsdivisionen i V75 rätt så inom en överskådlig framtid, kanske ett år eller ett och ett halvt eller något sånt där. Så att jag tror att det är en riktigt fin häst vi får se. Spännande så. Jag tycker vi vänder blad till lopp nummer 2. Du, vi kan väl säga då att nummer 4 är Simon KJ efter Jon Walters finfina märk Kipping Julia som ju sen gick i träning till Flemming Jensen. Och landade på 945 000 när den slutade. Ungefär 2 år hos Flemming. Så den var ju väldigt, väldigt bra. Men det var ju Jon Walter som gjorde allt jobbet med den. Och vann ju första segern med hästen här på Åby. Riktigt fin häst. Riktigt, en mäktig fin häst i typen. Och jag tror att Lars och Everberg har sett fram emot den här starten. Ja, han är både ägare och uppfödare till den. Och han äger ju även Keeping Julia. Lopp 2 då. Det är en som har satsat rätt ordentligt på såna här auktioner också. Köpt in lite hästar då och då. Så är det ju. Så att det, honom önskar vi ju all lycka. Och är man på auktion så behöver man ju pengar. Och det har i alla fall grabbarna och tjejerna som äger 5 Joshua BR i lopp nummer 2. För deras stallnamn är Go Get The Cash. Nu ska vi se, det står ju där, ja just det. Och det är en häst som tränas av Kim Pedersen, det är Björn Goopen kör, det är återigen Maharaja. När jag bollar upp det så här så är ju klart, det här är min första häst i loppet. Vad har du sett i det här fältet Sören som du förmedlar till lyssnarna? Ja, jag kan nästan säga att jag inte sett mycket så att vi får väl ta dem allt eftersom vad de visar på i lapparna nu. Det är ju tråkigt svar men
Så att jag kommer ju att tro mest på den du pratar om, nummer 5, Joshua BR här. Med Björn Goop på en så pass skaplig som har vunnit med efter galopp i Årjänga. Jag har egentligen ingenting som säger det, som gör att det talar emot den hästen. Här kommer ju 12 Horizon Dugers. Ja, den då eventuellt. Kort betrodd tror jag. Sport 12 är Sport 12. Det är en häst som har varit lite valpig, inte gjort så många starter. Vann från ledningen senast. Det betyder att han inte hade så många i vägen. Hur man kan vända och vrida lite på det. Ja, precis, han vann precis. Överlägset, men han mötte ju ett gäng som inte sprang speciellt fort den dagen på Vaggeryd. Ja, det var ändå en bra prestation för så här låg klass. Det var det. Men 15-9 utan att kanske pressa sig i botten. Start, kanske. En gång till. Det är kanske inte en häst man ska spela i nästa start. Nej, det är inte säkert. Man kan ju spela i loppet, men jag har väl ingen som jag absolut måste spela, så att säga. Nej, då går vi in till dagens första streckspel. Vi vänder blad till lopp 3. Det är V5 avdelning 1 vi kommer att snacka om. Det är lopp 3, ett uttagningslopp till Summer Meeting Copenhagen. Här går finalen under Danmarks derbyhelg. Derby, ja, just det. Fin tävlingsdag. Här har du generellt över tävlingsdagen, så känns det som att du har väldigt bra koll på Flemming Jensens hästar. Det brukar du ha, men nu känns det lite extra påställt. Och du hade ju Dekanen K som en fin vinnare i torsdags. Absolut. 8 Common Party, den är efter SJs foto. Då är det liksom, det är en bock på din lista. Absolut. Det är Flemming som tränar, det är en bock på en din bock lista till, ja. Är det liksom, har du 3 bockar på din lista, så känns det som att du kan pantsätta din bil på hästen. Nu har du 2 i alla fall. Ja, jag säger nog att jag har en tredje också, på att han har en fin segerstatistik. 9-21, det kan man ju absolut inte klaga på. Och dessutom, det är då som talar för är att den är väldigt in i en bra period nu, för den fick ju egentligen 4-årssäsongen helt bortspolad. Det var inte många starter där, och det var då den skulle tjäna ganska mycket pengar. Men han stod småskadad mest hela året, så att det blev inte mycket av det. Så kom den ju tillbaka skapligt i fjol och tog 5 av 10, det är ju bra. Och nu har den kommit igång fint i år, och jag hänvisar nästan hela tiden till hur han refererar, den som refererar in den som vinnare. Jag vet inte hur många gånger han sa att han såg helt fantastisk ut över upploppet i Odense-starten där. Så att det var ett bra referat och sa mycket om vad han verkligen gillar, hur mycket han gillar den här hästen. Och han pratade om okörd mest hela vägen, så att det var ett bra referat, en bra prestation, och han kan ju följa upp det från ett 8:e spår, inget snack om det. Spik? Nej, jag kan inte gå ifrån nummer 9, Melby Happy. Den känns given för mig på lappen. Jag måste ha med den också, där blir det ett dubbelsträck. Men i Common Party till ett hyfsat odskund 3 gånger, det är nog inget dumt spel alls, det tror jag inte. Så jag tror alltså lite mer på den än på Melby Happy. Men i och med att han gick 10-800 meter i storchampionatskvalet och är inne i sån hård matchning nu, där det nästa ordentliga lopp blir ju kvalet i derbystået, så kan den ju göra en ännu bättre prestation, och då är det inte ens säkert att Common Party går säker. Så 2 bra hästar, och sen kan man ju slänga med någon ytterligare då, om man vill ha lite utdelning på lappen också, om man försöker fånga det. På Shopping vet vi ju inte riktigt var taket ligger. 450 är också en som är inne i bra period nu. Jag tycker finns. När på Shopping vinner den 17:e, det var väl första tävlingsdagen tror jag, när utan publik och med corona och alltihop. Jag tyckte den la ner sig så fint i grejerna då, tyckte vi att den visade så fin uppfattning, så det kände man att den där kommer gå en bit. Den är ju en Heavy Sound, det är väl efter Illustre November, så den visst, har ju visst. Tavlan i ordning, minst sagt. Men intressant på Common Party, som är den hästen som har bäst spelvärde i loppet då. Det tror jag. För jag tror inte det blir någon som blir dunderspelad i det här loppet, och då kan det vara ungefär 3 gånger att hämta på Common Party, och det, så det kan vara ett trevligt spel faktiskt. Men jag säger absolut att Melby Happy kan slå den, speciellt om den är ännu lite bättre än vad den visar på slutet.
Och det är stor risk att han är redan inne i sårmatchning nu. Mm. Du, vi går till matchningsschema är väldigt viktigt att tänka på. Mm. Vi går till V5 avdelning 2, lopp nummer 4. Här startar inte ett Cosmic Foto. Då den fick startförbud i lördags och då blir man ju följdstruken. Jag noterar att vi har samma första häst, ja du. Mm. Jag pratar om 5 Ready Trophy. Varför har du hittat tycke för den här? Jag tycker hästen är ganska bra. Den har ju ingen miss bland 3. Det visar att den är rätt så stabil och bra. Formen är fin. Fick bara stryket av vice versa diamant senast i senaste starten. Och framförallt att Björn Goop kör den, det är ju nog så intressant. Så jag tror ju han sätter den, men ja, det finns ju spelvärde bakom också i och med att han säkerligen hittar alla den hästen, och det ska de ju göra. Man ska ju egentligen inte tro emot den som första häst, men det går ju alltid att fundera på spelvärde bakom. Här ska man försöka hitta den som spetsar. En gång till. Den hästen som kan vara snabbast i ur blocken. Ja, men här är ju säkert, någon har nog tagit ledningen från ensamma Make It Split rätt så tidigt loppet, tror jag. Så att det är väl nästan garanti på det. Ja, jag tror nästan det, för att det är alltid svårt att köra undan i spetsen, om man, speciellt om man är orutinerad kusk, och det har vi ju ett sånt ekipage här. Mm. Så att det är inte lätt när de där storkuskarna kommer med full fart och bra, och vet om att de har en bra häst. Men det är ju intressanta springspår i den 20 volten där. God Express, Mickey J som nästan aldrig missar en start. Och Sally's Love som ju faktiskt är en riktigt skapligt bra häst. Den ser ut som en bra Lavio-typ. Och jag kan nästan säga att den kommer att vinna när som helst, när den egentligen man inte tror att han ska vinna. Men den vinner ändå, för den har så mycket utveckling i kroppen. Mamman Sally Sider kom ju till Svanstedt, vet jag. Mm. Hon var alltså 5-6 år. Rusade ju genom klassen i alla fall. Tjänade 200-300 000 snabbt. Den var rätt så mycket framåt den hästen. Sally Slav alltså kan vara en intressant outsider. Ungefär det snacket jag vill förmedla. Jag har för mig att jag såg någonting bra på 14 Lill-Marie Komp när det var V86 på Visby. Inte så, jag tror inte hästen är så dum alls. Och har ju minuset är att han aldrig har vunnit lopp. Men nu har han ju Peter Ingves i sulken igen, och det är inget fel, så att det kan vara ungefär i samma grupp som Sally Slav. Den kan vara sån där rolig outsider-fidus-snack på hästen. Fast den har ju ett dåligt läge. Ja, precis. Riktigt på dåligt. Tillägg. Ja. Vi går till V5 avdelning 3. Nu startar vi med V4-spelet. Det här loppet är bra. Mm. Tycker jag. Något svårt att kanske hitta första hästen. Men min första häst landar till slut på 7. On Track Mistress. Det är den häst jag aldrig har sett, det kan jag ju säga. Och då kanske du säger, det är klart det här ska vara första hästen. Eller vad säger du? Ja, jag hittar ingen annan första häst. För jag tycker den har varit riktigt bra där. Och den, man får ju ändå tänka på att när den förlorar första starten i Sverige då, så startar den från 12:e spår på 1600. Och då räckte inte 12-tid för att vinna loppet. Så att det är alltså tre raka. Femte start. Ja. Ja, men det är bra häst under bra utveckling. Likadant där, aldrig missat att vara bland de 3. 8 starter, 4-2-2 i sin statistik, vilket ju är riktigt bra. Vinst varannan gång alltså, och 100% plats. Det visar ju att det är en säker häst. Så att det är första häst, men några sträck emot tycker jag nog man ska ha. Ge mig dem då! Ja, det är väl först perfekt gehör som var då till Storchampionats kval och var skaplig sexa i kvalet. Sen var han 4 i Consolation, och det får man väl säga är ganska bra när vi pratar om hästar under 200 000. Så att den tar jag med mig tidigt. Likadant med Lugaverresten där, Arturubic, som ju hela tiden är bra också. Vad säger du om ett Romantico som du trodde mycket på, eller mycket du trodde en del på den i torsdags? Ja, men den skuffar ju totalt. Så på
på grund av det då, så jag lite fundersam varför den överhuvudtaget är anmäld. Jag trodde nog att han skulle lägga undan lite bärgaren här, men han nu har väl någon tanke med det här som han ju alltid har. Det kan vi aldrig komma ifrån. Han tänker ju alltid hur det ska bli i framtiden. Så att jag måste ju hålla honom som fjärde som en farlig outsider, eller tänkbar outsider i loppet. Inte farlig, men tänkbar outsider. Ja, och spelar man stort så tar man med 10 Quality Dancer och 11 Goldfield också. Tycker jag nog är rätt. Och kanske den där Gudette Syser som du har pratat om ibland. Gick en ganska tuff lång spurt senast, så att det var helt okej form på den. Även om den inte sticker ut så där att det är nästa gångare. Men den är ändå jämn och säker och gör ett bra dagsverke för dagen. Så att rätt som det vinner den. Mm. Då går vi till lopp nummer 6. Det är V4 avdelning 2. V5 avdelning 4. Här startar V3-spelet. 2640 meter. Det är hans absolut bästa distans, säger jag, och då pratar jag om Veijo Heiskanen som jag tycker är överjävlig på 2-6 och framåt, speciellt med spetsläge. Men han kör 15 Sisu. Precis. Och kolla vad den har mött på slutet. Det är Malmö stadspris, det är sprintermästare, alltså Stejen där nere. Den har varit ute under elitloppshelgen. Den har varit ute i ett sånt här lopp för kanske ett år sedan, just med Veijo. Det kändes som för att bygga upp den lite. Då vann den skitenkelt och Veijo fick ett jäkla skönt tag över den, över mål på den liksom. Han verkligen lyfte fram den. Men jag läste i GP i morse att du går på 10 Ibra Boko. Oj oj oj, jättebra häst. Och är nog precis inne. Det är inte den här det här loppet den är matchad för helt enkelt. Så att läs inte för mycket på resultatlistor, för det, då du måste kunna läsa bakom siffrorna vad som egentligen har hänt. Hur gör man det, Sören? Ja, man kunskap helt enkelt. Man, inget annat hjälper ju att hitta en sån här häst. Men det är en jättebra häst, sen sätter de ju upp i en grop då. Då är ju att man blir ännu mer intresserad, för då vet man ju att det blir kört på ett riktigt bra sätt. Så att den här hästen har vi ju sett också hur bra den är. Vunnit V75-final bland annat. V75-final alltså. Och det är ju de där loppen som Sisu har provat på i V75 men inte lyckas, så kan man ju säga. Men Sisu är definitivt den nästa gångare. Det kommer att vinna när som helst. Men kanske inte från bakspår i 40-volten när han möter Ibra Boko som är garanterat får ett bättre lopp. Så kan jag sammanfatta det. Ibra Boko, han är ju döpt efter Zlatan. Ja, det borde vara så, ja. Och Sisu, det är ju Zinedine Zidans smeknamn. Ja. Den gamla franska mittfältsgeneralen som nu är tränare i Real Madrid. Ja. Men du, på dig låter det som att Ibra Boko är så bra som vadå? Ja, alltså den håller en hög V75-klass. Nu är ju inte Sisu långt ifrån den klassen. Och det är en Love You häst som hela tiden blir bättre och bättre. Jag tror inte den har tagit ett steg tillbaka någon gång i sin utvecklingskurva, vilket ju är mycket starkt. Men den här gången tror jag den får en svår uppgift i och med att Ibra Boko rimligtvis, den är både på väg uppåt i form och den sitter mycket bättre på det från tredje spår på, i volten där i 20-volten och med skicklig Björn Goop i sulken. Så kördes det inte 7 King Up som den vore bra senast? Det var ju första starten Robert Berg ska vi säga på Vaggeryd. Det var ett långlopp och han var väl offensiv från början Berg efter bra rapport i jobben känns det som. Ja precis. Men du, jag måste se mer utav en häst styrkemässigt till slut för att kunna tro på den i så här bra lopp. Då kan du lika gärna tänka på Gomes som ändå kommer från seger. Ja, det var egentligen en öppen fråga. För det är Jepson ja, med andra förstår, starten för Robert Berg. Det har talat om att då kan de vara som bäst i den andra starten. Jag fick ingenting ut av den starten. Men sen glömmer jag ju den inte. Jag kommer ju att titta på den noga. Men det är ingenting som gör att jag darrar när jag pratar om Ibra Boko. Men Björn Goop ska köra den från ett bra spår. Och en riktigt bra häst i grunden. Nej, jag kan inte gå ifrån den här hästen. Det är egentligen bara strykning som gör att jag funderar på att ändra mig. Ja, bra. Ja. Du spetsar Reddington med Peter Untersteiner. Ja, käckt. Och den kan ju också ligga in i en sån där fin matchning. För att det är ju derbykval nu inom 10-12 dagar. Så att kanske ute för att testa formen lite extra inför det. Ja, han har ett intressant läge här. Mm. Och sen till
2-8% kanske är first one in och Kevin Oskarsson intressant från innerspåret. Alltså Kevin Oskarsson är alltid intressant tycker jag. Om han har någonting i skärmarna så han inte har en chanslös 80-åtsare. Men har han ju nästan aldrig. Den blir ju inte spelad på det viset. Så jag håller med dig. Pratar du upp först var han in som en fidusaktig häst så håller jag med dig helt. Mm. Vi vänder blad till V5 avdelning 5. Det är V4 3, V3 2. 1 Franklin Face. Spets och slut. Hämta ut. Ja eller nej? Ja, mest ja på den, det snacket. Mest ja? Ja, alltså jag tror ju precis så också. Men den där Lamour Bonanza kan ju möjligtvis lura den på spetsen. Och vissa dagar är ju Lisa Widasetta enormt snabb i starten. Så att den kan få jobba lite grann här, men den behöver inte ha mer än halva längden. Den behöver inte ha missat mer än halva längden in i svängen så klarar den sig nog ändå. Den håller han ut dem med lite solfjärdeseffekter. Så att, ja, det, jag tror ju på det helt enkelt. Franklin vi Face, såg ju den här Very Good ZS på i våras var det väl? Eller höstas var det till och med? Ja, i november. Rusar typ. Kändes som den bara gick i ledningen. Mm. Får Jeppsson stopp på den tror du ens idag? Mm. På torsdag? Eller ja, det är ju lurigt. Det vi såg vilket knepigast. Och så ändå har varit borta i 9-10 månader någonting. Det blir ju bara frågetecken på detta. Men alltså du har rätt när du snackar om farten i hästen och att den kan liksom förstöra och eventuellt köra sig till ledningen, men jag tror inte på det den här gången. Jag vill se det först. Men Carl-Johan Jeppsson ska man ju inte heller resonera bort egentligen. Men jag tycker jag håller mig till att Franklin Face kommer att leda även om den får jobba. Och då är det första hästen i loppet. Och för att Nio Arik Schermer ska ha en chans i det loppet så känns det ju som att han behöver vara väldigt bra till att börja med. Då. Men han måste nästan chansa invändigt från start och försöka få rygg på Franklin Face om vi går målar upp scenariot att den tar hand om ledningen. Mm. För att springa runt hästar i spåren. Vi såg ju tiderna i lördags, det ska vara varmt och fint väder. Alltså går Franklin Face en låg 11. Om då Ike Schermer ska springa tredje sista 7. Det såg vi alltså. Vi såg i Hugo Åbergs hur chanslös en så bra häst som Ecury D var. Fast klockan visade en fantastisk sak så såg det ut som att den inte gick någonting. Nej, det är sant, det är sant. Men Ike Schermer, om han till exempel lyckas med starten, håller ryggledaren eller eventuellt tredje innen, så kan han ju bli faktiskt riktigt farlig på open stretch. För att det är ju inget som säger att han inte en bra kväll kan löpa på 11 blankt. Det tror jag ju att den kan. Men vi måste ha ett formtecken. Det har vi inte med oss just nu. Nej, men nej. Riktigt dåliga lägen på slutet. Det måste vi ha med oss. Riktigt dåliga lägen. Så att det, och har han lite flytt här och Rick Ebbing, varken du eller jag behöver lära honom att köra travlopp. Absolut inte. Så han vet ju precis vad han ska göra och kommer att göra det mycket, mycket bra. Och lyckas han då till exempel med det ritade upplägget vi har sagt att han eventuellt kan sitta bra med på vinnarrådet tredje inner här så kan den ju bara vissla till på open stretch så att han i alla fall slåss på mållinjen. Bästa spiken på V5? Ja, jag har ju en väldigt intressant spik i Brabocco där. Ja. Det har jag ju definitivt. Den är ju spelvärd också för det jag utgår ju från att alla brakar ju inte sig bara över den hästen med den råden. Man måste jobba hårt för att hitta alla grejerna, alla nycklarna där. Jag tycker jag kan dyrka upp det låset så att det är Brabocco och vinner loppet. Härligt Englund. Vi ska avsluta V4 också. Det är vi det åttonde loppet. Ett storlopp. De har lågt grundlag högst 38 000. Ja, här har vi en vinnare kan vi säga direkt då. Du provar. Du kommer säga nummer 2 tror jag. Jag kommer säga så här att jag fick ett samtal i fredags. När jag var på väg till stranden, vi är ju permitterade på Obetrovet sedan den 1 april. Så vi jobbar ju inte alla dagar i veckan. Nej. Och Sofie Aronsson ringer och frågar, hur funkar det med kompletteringen? Om jag sätter upp vissa kuskar och de inte hinner svara, blir det ligan då? Eller väljer man dem? Eller hur funkar det? Ja, men
Ja, och så frågade jag vad frågan gällde och så sa han, ja men det är en häst som är så himla bra, den bara vinner, men jag behöver ju en bra kusk, jag vill ha Rick Ebbing eller jag vill ha Stefan Persson, tror jag hon sa. Men Stefan skulle köra mot Håkan, och det var ju den här hästen hon lämnade klartecken på, alltså The Bank on Broadway nummer 2. Så att, ja, men det är inget snack, den så strålande bra ut på Färjestad. Hade ju samma spår som nu också, nummer 2 i voltstart. Var trea ungefär ur svängen och trycker den till ledningen efter 300 och sen var det uppvisning resten av loppet. Vinner på 15 och en 14 lite styrt sista varvet. Men det var bra tryck i steget, och om du pratar med André Ekelund så säger han säkert att det var en hel del krafter kvar. Jag behövde inte göra någonting, bara se till att han överlevde in, eller förlåt, hon överlevde in i mål, och det gjorde hon ju hur lätt som helst. Ja. Så vi har nog en bra vinnare i avslutningen. Mm. Sören, om jag får fråga om dina tre bästa spel under tävlingsdagen. Ibra Boko känns ju given, kan vi börja med att säga. Som vi har som V5-spik alltså, med Björn Goop, Kim Pedersens fina stejer i V5-avdelning. Ja, den duger 4. Bra. Den duger jättebra. Men ja. Cannon Party tycker jag, Flemming har anmält 4 hästar. Det är väl den här som är mest aktuell, och jag tror den är inne i en fin utveckling nu. Och i och med att det finns spel emot så tror jag det kan vara ett bra spel faktiskt. Jag har ju nämnt det i texten här under tiden, och jag håller på detta. Och sen har ju du lagt precis alla bollar i samma eller i min korg så att säga. The Bank of Broadway. Den ska ju bara vinna det loppet. Ja. Så där har du väl de tre jag tänker riktigt bra på. Från dig Sören. Mm. Småtrevliga lopp är det på torsdag, 8 stycken till antalet. Första starten alltså 17:45. Och det blir något att se fram emot här i sommarvärmen, får vi säga. Det är verkligen fint väder. Vi tackar för att ni har lyssnat på det 131 avsnittet av Travkött, som görs i samarbete med Mölndalsposten. Och till dig Sören säger jag på återhörande. Så får vi säga, det jag säger samma till dig. Ha det bra, hej då. Hej då.